Johan Olsson, en 11:e plats för dig här i Årefjällsloppet idag. Vad säger du om den placeringen? Ja, nej, det var väl inte vad jag hade hoppats på riktigt. Tyvärr så gör jag ett fel beslut att gå på de skidor jag gör och gå med valla. Det var totalt lönlöst att liksom stå och slita sig med på flacken här första 2 milen och bara få vara med in i backen och förhoppningsvis liksom kunna göra en tempoökning där. Sen när man går in i backen så har solen legat på så länge, så jag hade ju inte en gnutta fäste när vi gick in där och har fått slita, så att då var jag körd liksom. Det var, gick ju saktare och diagonala för mig än vad det gick för de andra och staka på de skidor jag hade, så att nej, tyvärr, det var, men det är liksom en lärdom man får göra om det ska bli det här nästa år, så är det bättre att gå på den niten nu än att göra det nästa år om man ska satsa på det. Ja, jag fiskar ju lite grann inför, så jag fortsätter väl att fiska lite grann också då. Gav det här mer smak eller? Nej, inte det här. Inte det här loppet precis. Just nu känner jag mig otroligt trött. Jag känner som att jag har åkt själv hela loppet liksom, eller i alla fall halva loppet, men det känns som hela loppet. Men det får vi se. Jag kommer ta beslut, i alla fall för min egen skull, att ta beslut under liksom slutet av april eller första halvan av maj liksom, för att veta vad jag ska göra, om min familj liksom veta vad man ska ställa in sig på liksom, och vad som händer framöver. Ordagrant så här sa Tobias Fredriksson: han kan inte lägga skidorna på hyllan än. Jaså? Ja, jo, men det kan jag väl. Det är inte så svårt. Det är bara att lägga dem där. Men känns det som att du är redo för det verkligen? Var det inte kul där? Ja, det här? Visst är det kul, men samtidigt ska man göra jobbet under hela sommaren och hösten. De här 2 senaste säsongerna har varit rätt så tuff liksom, rent mentalt. Alltså, ta sig tillbaka, och varit rätt mycket sjukdomar och skador och rätt tuffa grejer som jag gått igenom liksom, och försökt att gjort liksom krisplaner inför mästerskapen, och de har gått väldigt, väldigt bra liksom. Men det har varit tufft mentalt liksom, så att vi får se. Jag har en dryg månad på mig att ta beslut och först och främst också liksom prata med min fru också, vad hon känner och vad hon tycker också liksom, vad hon tycker att jag, om hon liksom, hon är lika delaktig som mig i det här och lägger ner lika mycket jobb som jag gör på att jag ska försöka vara bäst, så att det gäller att hon är med på noten också. Jag håller tummarna att både du och Anna kommer fram till ett bra beslut av kommande säsong och att vi får se dig i Ski Classics. Tack så mycket, Johan Olsson. Tack så mycket.